En helt ny serie från Prime Video. Ljuset. En serie på 6 avsnitt som visas exklusivt i Skandinavien på vintern. Det är ingen vanlig serie, utan en sensorisk upplevelse som fungerar som verklig ljusterapi, skapad för att ses under mörka dagar. Vitt ljus imiterar naturligt solsken, påminner hjärnan att det är dagtid trots att det fortfarande är mörkt. Grönt skapar lugn och stillhet. Se hur det förbättrar ditt humör och motverkar depression. Tack vare våra fotoreceptorer i näthinnan. Lila lyfter med inspiration. Blått vaggar till vila. Gult utstrålar värme och tröst. Orange är fullt av motivation och energi. 6 avsnitt, 6 färger som hjälper mot vintertrötthet. Ljuset, en sensorisk upplevelse. Titta nu på YouTube.